Är det skojigt med pipsaken, Mörli? Ja, det var jättekul. Vi har lite ensam tid här nu. Det är jätteskönt att vara utan systern ungefär. Speciellt som man har fått en alldeles egen pipleksak. Mörli! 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 Tickrik! Mörli! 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 Oj, gick Mörli! Har du så skoj? Oj, hej Mörli! Hej! Hej! Är du på busbus? Va? Är vi på busbus utan syskonen? Va?